Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Då rullar den och varsågod. Eller ja, vi ska göra så förresten. Antingen så, för nu är det ett formellt förhör, åklagaren har åberopat förhör med dig. Och då är det så att då har man rätt att fritt själv få berätta först det man vill om den här gärningen. Eller så kan åklagaren börja ställa frågor. Du får välja vilket du föredrar. Jag tror jag har berättat om min inställning och att mitt handlande är försvarligt med hänsyn till farans beskaffenhet och den ringa skada som åsamkades annan samt övriga omständigheter. Nej, jag förstår. Åklagaren får ställa frågor. Varsågod. Jag kommer bara svara på frågor som gäller mig själv. Du, jag tänkte börja med att fråga dig anledningen till att du befann dig just på den här platsen. Vad var den? För att vi befinner oss i ett klimatnödläge och att vi känner att vi inte vill vänta på att någon annan agerar. Så därför agerar vi. För att någon måste agera. Och jag tänker på den specifika platsen. Ja. Det var en oljehamn och vi valde att blockera oljetankbilar och att fysiskt stoppa fossilverksamhet. Det framgår av handlingarna här, lite grann av det jag visade, att polisen kom till platsen. Mm. Kan du berätta någonting om hur upplevde du liksom kommunikationen med polisen? Hade ni någon sådan och hur var det precis när polisen kom dit? Det fanns en kommunikation med polis, ja. Mm. Och jag tycker att det var en tydlig kommunikation. Mm. Och så menar ju polisen att de har lämnat den här ordningshållande befallningen. Uppfattade du den? Ja. Mm. Okej. Okay. Och vill du förklara om det finns något mer att tillägga utöver det du redan har sagt? Vill du förklara dina skäl till varför du inte flyttade dig på polisens befallning? Ja, inte så mycket mer än vad jag redan har sagt. Mm. Att man har ett ansvar att agera i en så kritisk tid som vi befinner oss där. Det är det vi gör nu, de kommande åren och årtiondena, som kommer avgöra hur framtiden ser ut för resten av generationer och övriga livet på jorden. Mm. Du var ju lite inne på det här med folksamling också. Hur många uppfattade du att ni var? Det kommer jag inte svara på. Vad sa du? Det kommer jag inte svara på, som jag sa innan. Okej, så du vill inte svara på frågor om antalet personer som du var i sällskap med, så att säga? Nej. Hade ni ansökt om något tillstånd hos polisen för demonstration eller sammankomst eller så? Ingen kommentar. Okej. Varför vill du inte kommentera det? För att jag sa i början att jag endast kommer svara på frågor som gäller mig själv. Okej. Om jag frågar så här då, kände du till om det fanns någon ansökan om tillstånd till en demonstration eller en sammankomst hos polisen som gällde er manifestation eller demonstration? Ingen kommentar. Okej. Jag stannar där, tack. Mm. Du får ett slut. Och då rullar det, varsågod åklagare. Tack så mycket för det, och då får du nog mig strax i bild här, Martin, men du hör mig. Ja. Du, vi avhandlar ju händelse här den 19 juni i år. Ja. Vad var din roll vid det här tillfället? Jag körde som yttre befäl, vilket innebär att jag ansvarar för händelser i Malmö, organisera. Och i den händelsen här så var det för att se till att organisera så att vi hjälps åt som poliser att agera rätt, kan man väl säga. Mm. Så att med övergripande ansvaret för platsen var mitt. Mm. Och hur kom det sig att ni blev ditkallade? Det är en bra fråga. Vi fick det via vår ledningscentral att det var en demonstration på Klintrännegatan. Ja. Mm. Okej. Okay. Fanns det något tillstånd för en demonstration eller sammankomst eller så? Nej. Okej. Okay. Och hur var det på platsen när ni kom dit? Infart och utfart från det här företaget, så jag vet faktiskt inte vad det företaget heter, var blockerad. Så att lastbilar kom varken in eller ut. Mm. Och på vilket vis var den blockerad?
satt demonstranter. Jag tror vi räknar till slut att det blev 9. Jag kan inte, ja. 9-10 demonstranter satt på vägen framför, in och utför. Okej. Och utöver de 9-10 fanns där ytterligare demonstranter på platsen? Det var en som hoppade upp på en av lastbilarna som stod och skulle in på området. Och sen var där ungefär lika många som gick runt och ja, serverade vatten. Någon talesperson ifrån de här, ja, den här gruppen. Mm. Så ungefär lika många till. Så sammanlagt var de, ja, mellan 15 och 20. Okej. Mm. Men 9 som satt på vägen och en som befann sig uppe på ett fordon? Ja. Okej. Mm. Och hur är ert agerande från polisens sida då, från det att ni kommer till platsen? Kan du beskriva det i korthet? Initialt, jag var inte först själv först på plats. Det jag fick till mig var att jag satt ett 10-tal och blockerade och ungefär lika många runt omkring och manifesterade på olika sätt och hjälpte, ja, serva de som blockerar. Mitt första direktiv var liksom att, ja, men stoppa bilarna, stoppa gärna dem en bit ifrån så att det inte blir någon konfrontation och någon irritation däremellan. Snabbt fick jag reda på att då en bil som hade stannat cirka 100 meter därifrån, att någon hade hoppat upp därpå. Då var nästa direktiv, försök se till så att inte fler demonstranter hoppar upp på bilarna, för det är ett problem för oss. Och därefter sa jag att så länge ingenting låter manifestera en stund till vi har liksom fått koll på läget, så vi har kollat om där finns något tillstånd. Vi hade ingen uppgift om att det var något tillstånd, och sen så kom jag dit, vi frågade efter tillstånd. Där var ingen som visade något tillstånd och ingen som sa att det var någon som hade tillstånd att göra det. Och tog beslutet att, ja, men vi låter dem utöva sin opinionsyttring en stund. Och därefter så, med tanke på att där varken kom in eller ut från trafik, och där är en annan infart vilket försvårar mycket för företaget, men där vi hade då tanken att vi skulle kunna försöka köra trafiken det hållet. Men när vi kollade den infarten, utfarten, så var det ytterligare demonstranter som stod där. Så då kände vi att det är inte lönt att försöka, för de kommer att blockera den om vi försöker. Och det var ett antal fordon som stannade, och som sagt, företagets verksamhet stod stilla. På grund, alltså, ja, transporterna till och från företaget stod stilla. Och då kontaktade jag vårt vakthavande befäl, som är den som har befogenhet att ta beslut vad vi ska göra. Det är han som beslutar. Det är min chef, kan man säga. Mm. Då tog han beslut att vi skulle anvisa plats. Ja. Och det var ju 10-15 meter därifrån. Så de skulle få fortsätta sin opinionsyttring där. Och därefter så delegerade jag att till en medarbetare till mig, Mattias Bengtsson, att ge en ordningshållande befallning. Och att de berättade om den anvisade platsen och då följderna av att inte följa den ordningshållande befallningen, att de kommer bli rapporterade från oavsamhet mot ordningsmakt. Detta gjordes, och jag gav även order att de skulle filma alla de här individuella. Och så gjordes både för de som inte förstod svenska, så gjorde de på engelska, och jag ville även ha en kvittens att de hade förstått befallningen. Och det har jag fått en kvittens av min medarbetare att alla har fått den till sig, och att alla där antingen nickade eller sa ja, att de hade förstått det. Mm. Och de som inte, det fick de också i befallningen, att de som inte frivilligt flyttar sig kommer att bli rapporterade, och vi kommer fysiskt flytta dem. Och det var det som hände med ett antal av dem, bland annat Greta Thunberg. Mm. Och jag har bara någon sista fråga. Utifrån hur den här utredningen ser ut, finns det inga uppgifter om att jag ska ha skadats någon egendom eller liknande? Är det riktigt? Ja. Var det lugnt på platsen? Mycket lugnt. Mm. Ja. Tack, då har jag inga fler frågor till dig. Nej, då är det så att du får tillfälle om du vill att ställa frågor till vittnet. Har du någon fråga till polismannen? Hur anser du att vi bäst kan bromsa klimatkrisen som individer?
Det var en bra fråga. Det har jag inget bra svar på. Det är väl inte den egenskap jag är här för att vittna heller. Tyvärr, så jag har inget svar på den. Tack, då är jag klar. Då är förhöret slut. Tack ska du ha för